som kan rädda ditt liv. Nummer 1. Visste du att du kan inte dricka vatten så här? Men du kan dricka vatten så här. Nummer 2. Visste du att du kan inte spela gitarr så här? Men du kan spela den så här. Visste du att man kan inte läsa en bok så här? Men man kan läsa den så här. Nu gör det mycket fakta. Och den sista faktan. Visste du att man kan inte likea och subscriba samtidigt? Testa det själv. Bye.